Okej, det är alltså här vi ska bo. Vi heter Erik och Bianca och de senaste åren har vi spenderat heltid på en segelbåt där vi utan tidigare erfarenhet seglade hela vägen från Sverige till Grekland. Och det blev en resa som har förändrat helt hur vi ser på livet. Och vet ni vad? Det var bara början. För nu går vi in i en helt ny säsong av äventyr som kommer vara både på land och till havs. Och den här veckan tar vi med er på någonting som vi väldigt länge velat göra. En roadtrip genom de norska fjordarna och fjällen där vi får uppleva lite allt möjligt. Om ni uppskattar våra videor så glöm inte att gilla och prenumerera. Nu hoppar vi rakt in i veckans avsnitt. Det är full källbetjäning. Så posten liksom. Jag sänder en egen melding med lite vägledning om bruk. Ber om betalning 600 via den appen OK. Jag vet inte, han svarar inte riktigt på om det finns värme. Dere kommer till en kall hytte. Förvänta att det tar lite tid för det blir varmt. Så jag antar att det blir varmt. Direkt byta om till underställ och tjocka kläder liksom. Ja, exakt. Okej vänner, nu kanske ni undrar vad vi håller på och diskuterar och vad vi är. Så, oj vad mörkt det blev nu. Vänta lite. Kolla vad gulliga pensionärer. Ja, vi är i Norge och ska ta med er på ett litet äventyr. Vi kommer planera dagarna lite som de kommer. Så vi har precis bokat en, säger man hytte? Ja, en liten stuga. En liten stuga som vi ska bo i natt. Vi har precis bott i ett litet gästhus precis utanför Oslo och nu åker vi in till Oslo. Ska sätta oss på ett café och så ska vi försöka planera de kommande dagarna så gott det går. Men vi kommer nog vara lite spontana och ta det lite som det kommer beroende på väder. Så ni får följa med på det här. Och nu så såg Erik att han har missat ett möte. Så här är det när man kombinerar äventyr och jobb. Nej men det är väldigt lite mörkt nu här känner jag. Välkomna helt enkelt till en liten ny säsong av Erik och Bianca på land numera. Och nu vill Erik säga någonting. Jag tänkte bara säga att ni kan ju överväga att prenumerera på den här kanalen om ni vill fortsätta och följa med. Nej, men då klickar man bara på knappen. Du må bara klicka på knappen som du ser under videon. Och klicka like om ni tycker att Eriks norska är bra. Om han ska fortsätta prata norska i kommande videor. Ja, jag kommer snacka norsk hvis vare sig det vill eller icke kommer jag snacka norsk i hela denna videon. Alltså jag älskar norska, det är typ mitt favoritspråk. Jag tycker det är så fint. Det är skickligt korsligt att snacka norsk. Ja, det är så korsligt. Men ja, i alla fall, okej, nu ska vi parkera och äta lite frukost. Så häng med. Då hade vi alltså bokat vårt första stopp. Resan var igång. Var ska du? Jag vet inte. Ja, alltså jag skulle misstänka att norrmännen säger samma sak som vi säger om dem, att de kan inte köra bil. Men jag antar att de sitter och säger samma sak där i bilen också. Att ja, men de där svenskarna, de kan inte köra bil. Det är roligt att ha den här. Ska vi se, den här bilen till exempel, han kör en lite grekisk variant där han sätter på varningsblinkersen och börjar blinka. Och då får man göra vad man vill. Så att, men nu är vi alltså mitt i centrum. Centrum med... oj, det var grönt. Ja. Men alltså, det är sjukt fint i Oslo. Alltså, det är skickligt vackert i Oslo. Och, oj, ska vi säga. Det känns lite lyxigt. De har ju pengar. Det är, man känner att det är rikt. Ett rikt land. Och där går en husky. Det är liksom... Oj, vad fint. Ja. Vi kör alltså en Mini Countryman full electric. Om inte det har framgått ännu så är vi på ett elbilsäventyr genom de norska fjordarna och fjällen.
Räckvidden på den här bilen är ungefär 300 kilometer. Vilket innebär att vi kommer behöva planera den här roadtrippen väldigt noga. Som tur är så är det många som åker elbil i Norge. Och just den här bilen är fyrhjulsdriven och kommer kunna ta oss på de vägarna och de platserna som vi kommer åka till. Men mer om vart vi ska och vad vi ska göra, det kommer ni få se längre fram i videon. Ja, ganska så snabbt efter att man lämnar Oslo så börjar ju vårt kära grannland att bjuda på sina vackra vyer. Och för varje kilometer så kändes det som att något mer storslaget väntade. Då har vi kört i 3 timmar sen vi pratades vid sist. Nu är vi 4 kilometer ifrån den här stugan som vi väldigt spontant har bokat. Den har inget rinnande vatten. Den har, tror vi, el. Okej. Är det typ där? Där är det. Där är det. Och där är bastun. Där är bastun. Det är det här. Det är bastun och där tror jag stugan är. Alltså, det är så fint. Här var det jättemycket snö. Alltså, kommer det mycket mer snö än så här? För vi ska visa backen där borta, var ganska brant. Nej, jag vet inte hur vi kommer komma upp där igen. Ska vi se. Oh! Shit! Okej, då har vi parkerat. Jag tror att det där uppe är själva stugan. Men den är iskall nu. Så vi behöver sätta på... Vi tror att det finns värme. Har du nyckeln till bilen? Så ska vi låsa ut. Jag har nyckeln till bilen. Och bastun, alltså det är det coolaste jag sett. Så jag är så otroligt taggad. Kolla på det här, kolla på det här, kolla på det här. Är det någon där nu? Nej. Wow. Hur är det här då? Man hör ån. Här är alltså ån som man kan ta sig ett dopp i. Och sen så promenerar man upp hit. Och så kan man basta här. Så bastun är alltså bokad ikväll. Men vi tänkte att vi ska basta imorgon. Förmiddag. Och Erik har sagt att han ska doppa sig i ån. Om inte det fryser. Det ser inte ut som att det har fryst. Alltså det är så fint här. Ska vi gå och kolla och försöka... Ja, det ska vi göra. Okej, jag vet inte om jag har sagt det, men det är 14 minus. Men är det, nej, där är stugan. Här är stugan. Okej, så det är 2 hus. Okej, här ska vi bo. Och ja, det ser mysigt ut. Vad sa du, kod? Kolla på det här, ska vi se. Oj, vad smidigt det här. Okej, så. Au! Hur sätter vi igång värmen här då? Där är det element. Är det ett element där? Ja, gud vad bra. Det var att sätta igång det. Oh. Det är jättekallt här inne. Oh my god. Ja, det finns värme. Okej, sätta på högsta. Okej, det är alltså här vi ska bo. Och det är ju stora liksom, ja, det är ordentliga fönster liksom. Det som är grejen här är att man får liksom fixa lite själv. Det finns ju uppenbarligen el, det är bra, det visste vi inte. Och det finns ett element som vi har satt på. Det börjar, nej, jo, känn på det lite redan. Ja, men det Eller hur? där... Det här verkar ju lovande. Ja, det här kommer bli varmt. Så vi kommer ju laga mat på spritkök eller liksom gaskök. Och så kan vi ligga här inne, kolla på film. Ska vi ta in våra grejer nu eller ska vi bara låta den här bli varm och gå och handla? Jag ska ju åka och handla. Alltså tänk om det inte hade funnits ett element.
Men då hade det typ inte gått. Alltså då har det varit 14 minus här inne. Och så ska vi sova i våra sovsäckar. Okej, men ska vi gå till bilen eller? Ja, shit vad coolt alltså. Kom igen, handlar. Ta den här bara, det här är jättebra. Vi ska köpa lite jordnötssmör och så ska vi ha gröt som vi ska göra på morgonen. Det vill säga kaffe, det är viktigt. Bra pris på den här. Vad är det för något? Ekologiskt kaffe. Men är det... Ja, det är inte säkert att det är generella kaffenivån är lika bra här som det är i Sverige. Så det ska bli spännande att testa på. Nu hittade vi en som funkar med mockarpott som vi har använt i båten som vi har tagit med hela vägen hit. Vad var planen vi skulle äta ikväll då? En kikärtsgryta. Och så vill jag ha typ garam masala krydda om det finns. Kanske. Jag vill ha liksom en... Ja, sån här skulle vi kunna ta. Red curry paste. Det blir bra. Ta en sån. Då var maten fixad och vi var tillbaka i vårt lilla krypin för natten. Som kanske inte riktigt skulle leva upp till våra förväntningar. Oh yeah baby! Det är typ ingen värme. Det är ju. Det är så vinkallt. Är det här det ljuset som finns? Nej. Är det här den lampan som finns? Vi får väl använda våra panna på det. Det kan vara att det är sådana lampor som tar tid innan det blir ljust. Men alltså... Alltså det är svinkallt här inne. Ja men det kommer. Man känner ju att den håller på att värma upp. Men alltså det... Ja. Men jag kan ju gå och hämta lite väskor och sånt. Och så om du vill sitta under en täcke eller filt så länge. Okej, ska vi se här. Det är något som är bra i alla fall att vi har vintersovsäckar och det finns tjocka täcken här inne. Just nu är det nog inte mycket mer än kanske max några grader här inne. Men det är 14 grader minus alltså. 14 minusgrader där ute. 15 står det. 15 minusgrader. Så det är så här riktigt kristaller liksom överallt. Bastun har vi bokat imorgon. Så vi får liksom klara oss tills imorgon. Men vi var inte riktigt förberedda på den här kylan för det kom lite som en chock. Så nu måste vi dra på oss underställ fort som bara den. Och sen får jag springa fram och tillbaka till bilen och hämta allt vi behöver ha till mat. Jag säger Erik för att det var din idé det här. Så. Det brukar bli så när jag hittar på lite så här galna idéer. Så det är jag som får ta liksom, vissa av de lite mer obekväma delarna. Vilket är helt fair, såklart. Underställ. Det är dags för lite vin. Jag vet inte vad det är för typ av vin. Det var det billigaste de hade typ. Problemet är att muggarna är skitiga också. Aha, men kanske var disken lite då. Mina tår är så kalla! Vänta, andas en gång för att se hur kallt det är här inne. Så kallt är det här inne. Jag sitter så här och försöker värma mina fötter. Men något vi såg på prognosen. Vi är ju lite segelbåtsskadade. Och vi såg att nu är det 15 minus. Men i natt kommer det bli 3 minus. Ja, så det kommer verkligen så gå... Även om det just nu är typ 0-gradigt här inne så kanske vi får upp till 10 grader i alla fall. Det är ändå bra. Om Erik har gjort en liten tour här inne eller inte. Men här är i alla fall vår säng som jag har bäddat med våra... Jag vet inte om ni ser här. Med våra sovsäckar. Och sen här så är det typ en soffa eller... Kanske också en säng typ, men den är ganska hård. Och här har vi bara alla våra grejer. Och sen så här har vi... här är vårt kök. Erik håller på att försöka diska våra muggar. Det är lite flimrigt. Det här är våra vinglas. Flimrigt. Ja, det flimrar lite. Men är det bättre än nu? Nu ser du ingenting. Sen är slutet tiden kanske. Klicka där. Så, den är bättre. Ja, det var bättre. Hur går diskningen här då? Jo då, kan man dricka liksom ur... Vad är det som gör att en våtservett är våt? Va? Vad menar du? Vad gör att en våtservett... Något rengöringsmedel eller någonting? Ja, men det vill man kanske inte dricka, eller? Men skölj av den då? Eller skölj igenom den? Korv. Sen här har vi ska skära
lite paprika och lök och så till vår kikärtsgryta. Det är från Portugal. Från Portugal? 2023. Nice. Trevligt. Alltså det är så kallt om tårna. Skål! Skål. Chin chin. Ja, jag tycker det är gott. Helt okej. Det var väldigt fruktigt. Ja, gott. Nu ska vi börja skära lite grönsaker då. Så att vi liksom håller oss igång och inte sitter still för mycket. Oh, big mistake, trampa på golvet. Ja, egentligen. Dags att skära lite grönsaker. Alltså, det är löken så får vi gråtack. Au. Gud, det gjorde jätteont. Okej, jag kämpar på här. Det här är inte den bästa kniven kan jag säga för att göra det här. Alltså, jag kan inte titta. Men jag kämpar. Det får bli såna här liksom bitar. För jag kan inte få det så mycket mer finhackat än så. Ja, så nu har vi stekt lök och paprika med lite röd curry. Nu håller vi på att värma upp lite tomater med kokosmjölk. Och jag håller på att göra den här jobbiga grejen när man försöker mixa jordnötssmör. Men det är ju is på golvet! Nej, sluta. Ja, nu fattar ni hur kallt det är inne. Vattnet blir lite is. Alltså, det är så kallt här inne att det är is på golvet. Det kommer jättegott. Undrar om vi får plats med allt med det här. Tror du? Vi lyckades! Wee! Ska vi visa maten? Nej, men det här ser jätteäckligt ut. Och så har vi Mästerkocken här. Ska vi äta? Får kolla på Mästerkocken. Det ser jättegulligt när det ser ut sådär. Det gör det. Okej, nu är det lite senare och vi har ätit. Och vi har kollat på Mästerkocken. Och jag måste gå ut och kissa. Och jag ska försöka borsta mina tänder. För Erik ska tydligen inte borsta sina tänder. Ja, men jag ligger bra här. Men jag, som ändå tar hand om mig själv, ska faktiskt borsta mina tänder. Ja, men jag kanske gör det väl också då. Han gör det bara för kameran, han gör det inte annars. Nej men så jag ska försöka ta mig ur min lilla kokong här. Jag har fått upp värmen lite mer, men det är fortfarande väldigt kallt här inne. Nu är det -10 ute. Fram med tandborste och ut i den friska luften för att borsta. Måste jag gå ut egentligen? Eller just det, jag måste kissa också. Ja, jag måste gå ut. Okej, då ska vi se. Någonting som jag inte tyckte att vi lyckades bra med nu är att jag tyckte att vi har rört till det väldigt mycket här inne. Alltså det är ingen organisation överhuvudtaget. Det gillar jag inte. Det här får vi inte... Ja, men så här... det var ju lite panik liksom. Ja. Vi liksom Men alltså, så kan bara ramlade in här. Jag tycker inte om det, okej. Vad hände min tandborste? Min tandborste är frusen! Varför har det blivit så här? Varför har det blivit så? Ser du vad som har hänt? Det är jättekonstigt. Varför har det blivit så här? Ja. Tandborste. Och det här är faktiskt smart grej. Det här är en liten barntandborste. Så det är perfekt när man ska typ iväg och resa eller någonting. Det tar inte så mycket plats. För att till ett barn egentligen. Tandkräm. Ja, man känner sig lite besegrad. Men sakta men säkert så blir det lite varmare här. Vi har ju trots allt sovsäckar. Och en massa täcken. Så jag tror att innan vi lägger oss så kommer vi liksom lägga extra täcken över fötterna. Så att det verkligen blir varmt om fötterna. För just nu är mina tår fortfarande lite sådär. Det blir bra. Wow. God morgon på er. Vi vaknade för en stund sedan och jag ska faktiskt gå dit bort
där det finns rinnande vatten och så ska jag försöka diska de tallrikarna som vi använde igår till middagen så vi kan fixa lite frukost. Jag vill helst inte ha gröt med typ curry och löksmak. Det känns inte jättegott. Men jag ville bara komma ut och titta lite hur det ser ut. Bergen ser helt... Alltså det är så vackert. De ser så coola ut. Ganska bra sikt. Vi vaknar upp till en lite mildare morgon uppe på Hemsedalfjället och även om vi bara skulle vara där ett dygn så började vi faktiskt känna oss lite som hemma. Och snart är det dags för bastu och isbad, men först frukost. Inne i bastun fanns även möjlighet att värma upp vatten som vi sen skulle använda för att diska och tvätta oss. Själva bastun värms upp med vedeldning och tog ungefär en halvtimme att värma upp. Ån hade inte fryst igen helt under natten så det fanns helt enkelt inget annat val än att ta ett uppfriskande kallbad. Ja, okej. Uppdrag slutfört. Alltså mina fötter, det är så kallt. Ja, då åker vi till fjordarna och vi har inte hittat var vi ska bo i natt. Men målet är att ta oss till Bergen imorgon och då ska vi stanna liksom en plats i natt då, längs vägen. Det är väl 2 timmar kanske dit. Men först ska vi försöka käka någonstans och vi har kollat upp ett ställe som ligger en liten bit bort. Ja, det ser ju som att det var typ något bageri. Det såg jättegott ut. De hade typ supernice pizzor och bullar. Ja, men bastu, doppet över förväntan. Det började tungt igår med 15 minusgrader och ingen värme egentligen i den här stugan. Men det slutade väldigt bra. På väg till vårt nästa stopp mot Bergen. Lite gömt bland fjordarna i byn Borgund så ligger den här pärlan. Ett vedugnsbageri där vi fick smaka på några av de godaste pizzorna som vi har ätit. Innan vi gav oss iväg för att spendera nästa natt uppe på fjället igen. Vi passade även på att handla lite medan vi lämnade bilen på laddning och det blev en ganska lugn kväll i stugan nummer 2. Men det visade sig verkligen vara lugnet före stormen.
morgon från toppen av fjället. Vädret här uppe är kanske inte riktigt som vi hade tänkt oss. Det stod enligt prognosen att det skulle vara ganska klart, men det är riktigt mycket snö. Och det blåser sjukt mycket. Vi vaknade av vinden ett par gånger i natt. Och nu så bara öser det ner snö. Och jag är lite orolig för bilen som står här uppe. Om det blir för mycket snö och vind ibland och de inte hinner ploga, så stänger de av vägarna så här högt uppe på fjällen. Och nu, ni ser, det börjar redan försvinna bakom mig. Jag vet inte hur mycket det hörs, men det snör sjukt mycket här uppe. Och vi har kört av, vi har kört upp på som en liten avstickare från vägen upp på det här lilla stugområdet. Wow. Oh, shit. Alltså. Okej. Ja, vi ska nog inte bli här för länge, så att vi blir fast här uppe. Och sen fortsatte det att snöa och vi såg inga bilar passera på vägen. Men när vi trodde att vi var fast så tittade solen fram en stund och då väcktes hoppet till liv att vi skulle kunna ta oss vidare. Vi lyckades faktiskt ta oss ner till fjordarna igen och snön bytte snabbt ut mot regn och vi tog sikte på Bergen. Framme i Bergen, Norges näst största stad. Bergen är känd för det charmiga området Bryggen, sin konst och historiska fiskemarknad och ligger vackert belägen mellan Norges 2 största fjordar. Den är också känd som en av Europas regnigaste platser. Men trots regnet så är staden verkligen full av liv, glada norrmän och mycket turister. Vi vild hjort och vild älg som är stekt på en murka precis här borta tillsammans med grönsaker, lingonsylt och lite sås. Vi köpte också lite extra till ikväll. I nästa avsnitt så fortsätter vårt elbilsäventyr i Norge och vi kommer ta med er på allt vi hittar på. Hoppas att ni gillade avsnittet och prenumerera gärna för att fortsätta följa med på resan.